ska vi byta ämne och vi ska prata om någonting så allvarligt som att över 28 000 personer dör av hjärtinfarkt varje år. Och samtidigt så visar en ny studie att vi svenskar äter mest ohälsosamt i Norden och att svenska barn är mest stillasittande. Det här är ju inte alls bra för våra hjärtan. God morgon professor Maj-Lis Elenius som är här för att ska lära oss lite hur vi ska leva mer hjärtsmart. Det här är alarmerande trendbrott tycker jag. Jag trodde vi var superfriska och levde mycket, mycket bra. Men det här är siffror som oroar, Maj-Lis. Ja, den här nya rapporten som kom för bara några veckor sedan, den är oroande faktiskt. För visst är det så att totalt sett kan man säga att hjärtinfarkterna minskar, men det är just den här gruppen, kvinnor 35-45, där kan vi se att det ökar och det är ett trendbrott. Men ska vi börja med att du berättar, Maj-Lis, vad som händer i hjärtat vid en hjärtinfarkt? Ja, det här är ju vår viktigaste muskel, hjärtat, hjärtmuskeln. Och de här röda stråken som går här, det är kranskärl. Och det är de blodkärlen som... Ska vi vrida upp det lite mot kameran så, där, så att alla ser? De här röda stråken är kranskärl som försörjer hjärtmuskeln med blod. Men om de med åren blir trånga, åderförfettade, åderförkalkade sa vi förr, men numera säger vi åderförfettade för det är det handlar om. Och det dessutom kan bli en propp i någon av de här kärlen. Då stryps blodtillförseln till en del av hjärtmuskeln och den kan ta skada och i värsta fall dö. Och då försämras ju hjärtats pumpförmåga. Det är det som är en hjärtinfarkt. Samma sak kan hända i ett av hjärnans blodkärl om man får en stroke. Mm. Och varför hamnar man där? Varför blir det så? Ja, den absolut viktigaste, starkaste riskfaktorn, det är höga blodfetter faktiskt, har alltid varit och är fortfarande. Rökning, högt blodtryck, att vara överviktig, framförallt om kilorna sitter på magen. Det är starka riskfaktorer. Högt blodsocker, typ 2-diabetes, inte att förglömma. Men det låter ju ganska livsstilsrelaterat. Men är det medfött också, höga blodfetter? Ja, det kan det vara. Men det vanligaste i vår del av världen det är att det beror på vår livsstil, våra matvanor väldigt mycket. Hur vi äter, hur mycket vi rör på oss förstås. Ja, precis. Men den här gruppen då, kvinnor 35-45, Alice, varför tror du att det ökar där i Sverige? Ja, det där är oroväckande för att när man på Socialstyrelsen och Folkhälsomyndigheten bröt ner siffrorna på olika åldersgrupper så såg man ju alltså att det är hos de äldsta som vi har en kraftig minskning. Och hos 35-45, precis som du sa, så ökar insjuknande i hjärtinfarkt och stroke. Det är sannolikt en kombination av stress, stressen ska vi inte glömma, våra matvanor, rökning, övervikt och stillasittande. Och den här rapporten som jag önskat den får mer uppmärksamhet visade ju alltså att matvanen har försämrats och svenskarna åt mest ohälsosamt i Norden. Jag blev så förvånad när jag läste det. Jag trodde att medvetenheten var mycket, mycket större och att vi äter väldigt nyttigt i Sverige. Men jag hade helt fel. Det var bara 10% faktiskt som åt riktigt hälsosamt. Så att det är alltså 90% som kan äta ännu hälsosammare. Vi har ganska långt kvar till målet. Och det var just därför man gjorde den här undersökningen för att se hur långt har vi kvar till de rekommendationer vi har idag om mat och rörelse. Och det var en bra bit kvar. Mm. Vad är de största förändringarna vi behöver göra då för att bli hjärtsmartare? Mm. För att vi inte ska hamna där? Ja, om vi börjar med maten så lite enkelt uttryck skulle man kunna säga att tänk tvärtom. Låt det som är tillbehör i Sverige, grönsaker, frukt och bär, bli basen i maten och så lägga till lite fisk, kyckling och kött. Eller också skulle man kunna säga, var inte rädd för vare sig kolhydrater eller fett. Men vi måste välja lite smartare. Alltså välja det grova brödet istället för det ljusa. Välja flytande fetter istället för det hårda. Så att det handlar om lite klokare val. En del tycker att det är väldigt dyrt att äta hälsosamt. Den prislappen är ofta lite högre. Ja, och det är klart att man fick be politiker... Oj, det här hjärtat håller på att rasa, men vi kan ju titta på klaffarna också. Ja, det kan vi göra. Det är klart att det vore bra om bra mat blev billigare. Grönsaker, rotfrukter, ärtebönor till exempel. Och att ohälsosam mat var lite dyrare. Med prispolitik kan man ju påverka hälsan mycket. Klassiska sockerskattdebatten. Tror du den skulle ha någon effekt då? Jag vet inte riktigt om skatt är det rätta. Det kan bli lite att folk får dåligt samvete. Jag tror inte att skuld och dåligt samvete det är inget bra sätt att förändra. Nej. Medvetenhet är bättre. Ja. Det vi pratar om nu helt precis, enkelt. Att precis. Vara medveten om vad vi kan hamna om vi äter fel. Så maten,
jätteviktigt att tänka på. Mm. Men sen nämnde du stressen också, Maj-Lis. Jag tänker att det här livsvis relaterade sakerna som maten och kanske medfött, det kan jag förstå. Men hur påverkar stressen att man kan få en hjärtinfarkt? Den påverkar på många olika sätt. Dels så påverkar den ju de andra levnadsvanorna. Det blir mycket svårare att få ordning på motionen och rörelsen om man är stressad, inte hinner. Det blir svårt att planera för ett bra ätande. Man sover sämre. Det blir en ond cirkel och det där påverkar blodtryck, blodfetter, blodsocker. Mm. Vad hade vi med? Det var stressen. Och rörelsen förstås. Rörelsen förstås. Och det är fascinerande. Fler och fler motionerar. Mm. Och undersökningar visar att vi motionerar kanske mest i världen i Sverige. Men vi sitter också mest. Man ska komma ihåg att de där timmarna vi motionerar, de är väldigt få. Om du ser det på en hel vecka. Det är vardagsrörelsen som har minskat. Och vi sitter väldigt mycket. Och det vet vi med säkerhet att oavbrutet sittande, om man aldrig tar en bensträckare, det är farligt för hälsan. Det ökar verkligen risken för hjärt-kärlsjukdom. Så vi måste upp på fötter. Tänk att vi har så svårt att få ihop det vi svenskar. Jag tänker på alla som köper rynkrämer på väg ner till en solsemester. Ja. Om man sätter sig i skuggan så kanske man inte behöver den där rynkrämen. Men du Maj-Lis, om man bara då tar sig den där bensträckaren eller går lite extra på jobb istället för att sitta ner en hel arbetsdag. Har det någon effekt då? Ja, det har det. Och det är ju det roliga att vi har underskattat bensträckaren och den lilla rörelsen. Att bara sträcka på benen i några minuter påverkar, kan sänka blodsocker och insulin med 30-40%, minska risken för blodproppar, gör dig piggare. Det hade mycket större effekter än vi trodde och det är ju det roliga. Så det ska vi ta till oss och inte underskatta rörelsen. Gå i trappor. En promenad, även om den bara är 5 minuter, är mycket bättre än ingen promenad. Jag läste någonstans att om man står upp under sin arbetsdag så kan det motsvara om det var 2 maratonlopp om året. Yes, och det har jag inga planer på att springa så då tänkte jag att det var lättare att ställa sig upp. Det måste bli lite tufft det här med vardagsrörelse. Hur menar du då? Ja, alltså vi lever ju i något sorts kommunikation och prestationssamhälle och då är det väldigt lätt att lyfta de här häftiga prestationerna. Nu menar jag att vi ska sluta motionera. Absolut inte, vi ska motionera mera, men vardagsrörelsen är grunden. Vi kan inte ta bort den. Ja, du menar att det ska bli lite coolare? Exakt. Ja, okej. Okay. Jag trodde du menade att det är tufft som är utmanande. Nej, men det måste bli tuffare, det måste bli coolare. Okay. Att stå och jobba, att ta en promenad på lunchen, promenadmöten. Vi måste lyfta det där. Det måste bli häftigare, för det har stora hälsoeffekter. Mm. Ja, det är ju jätteviktigt. Och just att man med så små, enkla saker kan förändra mycket. Och maten som vi var inne på. Vi ska titta på en matpyramid, Maj-Lis, som du tycker att hur vi ska äta. Vad har du att säga om den här? Ja, den här matpyramiden, den är, man kan säga att det är en sammanfattning av vad den samlade forskningen säger om bra mat för hälsan. Och basen där, det är just, jag säger att det är mycket grönt där. Det är ärtor, bönor, linser, det är lök, det är frukt, det är bär, det är grovt bröd, det står en flaska olja, det är lite pasta, gryn. Och sen lagret över där, så är lite fisk eller något från havet. Hade vi varit i Japan kanske hade legat lite alger där. Sen kom lite av det där som vi har så mycket av i Norden. Ett ägg, kyckling, någon mejeriprodukt. Överst är det en liten köttbit, eller vad är det ligger där? Det är en pizza, va? Är det en pizza och en chokladkaka, tror jag? Ja, jag dragit till med där på toppen. Det finns plats för pizza och chokladkaka och kanske en lösgodis. Men inte så mycket, för pyramiden står nämligen rätt upp och ner i Norden. Ja, och därför hamnar vi här. Det är illa. Mm. Om vi sammanfattar då dina bästa råd, Maj-Lis. Vardagsmotionen, jätteviktig förstås. Lär dig koppla av. Ja, det ska vi inte glömma. Att försöka motverka stressen. Och där är ju fantastiskt. Promenaden har ju både, den fysiska aktiviteten har ju antistresseffekt också. Mm. Godnattstund för både vuxna och barn. Det tycker jag är trevligt. Tänk på vad du äter. Mm. Kan vi upprepa en gång till? Ja, att inte glömma. Tänk tvärtom, skulle man kunna säga. Utgå från det gröna. Fyll korgen när man handlar. Eller vid lunchbuffén. Fyll halva tallriken med ärtor, bönor. Ja, det gröna helt enkelt. Och då blir inte så mycket plats för köttet och riset eller vad det kan vara. Tack snälla Maj-Lis. Hoppas att vi lär oss leva lite mer hjärtsmart. Tack för att du fick komma.